LROPF3 mate 2a løs ekvasjonen x oppgitt 2 pluss 6 x minus 16. Hvilken formel sier så her? Om vi har x oppgitt 2 og dermed px og dermed q like med 0, kan vi anvende den her. X like med negativ p dividerat med 2 pluss minus roten ur. P dividerat med 2 i kvadrat minus q. Så här är vår p och hela den här är vår q. Så har vi negativ 6 dividerat med 2 plus minus roten ur. 6 dividerat med 2 och på till 2 minus negativ 16. Den här blir negativ 6 dividerat med 2 blir negativ 3. Och därmed så tar här med. Så har vi 3 upphöjt till 2. 6 dividerat med 2 är 3 upphöjt till 2, det är 9. Och därmed 16. Så har vi negativ 3. Och därmed så tar här med 25 blir det. Så har vi negativ 3. Och därmed så tar här med 5. Det är vår x. Nu är vi redo att ha x av 1 som är negativ 3 och därmed 5 som är 2. X av 2, negativ 3, sätter här med 5 som är negativ 2.